Tjena, Jakob här från Hi-Fi-klubben. Är du sugen på en ljudlösning hemma som inte syns, som låter otroligt bra men inte är en del av inredningen? Då är inbyggnadshögtalare vägen att gå. Och idag ska vi prata om det populäraste segmentet när det kommer till inbyggnadshögtalare, och det är takhögtalare. Det avslöjas ju i namnet. Det är högtalare som man monterar i taket. Och tack vare att de är monterade i taket så kan de sprida ljudet på ett väldigt behagligt sätt, vilket gör att man inte behöver spela speciellt högt för att fylla rummet. Sen vilken högtalare man ska välja och hur många, det hänger lite på hur stort är rummet och vilka kriterier man helt enkelt har. Först och främst kommer du behöva en förstärkare. Och det är väldigt praktiskt att välja en streamingförstärkare i det här fallet. För då kan du styra den via telefonen. Så vart du än är i huset så kan du alltid höja och sänka dina takhögtalare. Sen kommer det behöva högtalarkablar som ska dras till den placeringen där högtalarna kommer sitta. Och har du möjligheten att dra dem i ett rör så gör gärna det. Sen där högtalarkablarna har kommit fram, där högtalarna ska sitta, så behövs också, eller rekommenderas, en backbox. Helt enkelt, det blir som en kabinett för högtalarna uppe i taket. Som inte bara skyddar högtalarna, hjälper också till att skapa en bättre ljudbild. Och sen sist, men inte minst, högtalare. Sen vilka man väljer, det beror lite på era behov och rummets behov. Så man inte väljer en för liten eller en för stor högtalare. Jag har turen här att ha min kollega Marcus med mig. Marcus ansvarar för Hi-Fi-klubbens projektavdelning nere i Skåne. Projektavdelningen jobbar med mer övergripande projekt och väldigt, vad ska man säga, custom-inriktade projekt. Specialinriktade. Och du har mycket erfarenhet av det här och du har visat många coola lösningar genom åren. Men just nu pratar vi om takhögtalare. Så vad skulle du säga är de största fördelarna med att köra takhögtalare? Fördelen är att de är extremt diskreta. Du kan ha dem i flera olika rum. Du kan ha dem i badrummet, du kan ha dem i köket, vardagsrummet, till och med utomhus. Och det är extremt bra spridning på dem. Så vad är viktigt att tänka på när man ska ha takhögtalare? Det viktiga är först och främst att högtalaren ska få plats i undertaket. Högtalaren kräver ett visst djup och backboxen kräver ett visst djup. Backboxen skyddar i högtalaren, förbättrar ljudet och förhindrar att det sprids i intilliggande rum. Sen har jag också tänkt på placering. Det är unikt för varje högtalare och rum. Och det är någonting vi på Hi-Fi-klubben kan hjälpa er med just när det kommer till placeringen. Det finns många alternativ att välja mellan. Och det här är vi på Hi-Fi-klubben experter på. Så kom in till någon av våra butiker eller boka ett möte via hi-fi-klubben.se så hjälper vi er från inspiration till installation. Vi ses!